Tjena allihopa, Ossa där tillbaka med en ny video och idag kör vi Instagram Challenge med OG Olle Games, ja. Jajamän, fuskdansken. Och Instagram Challenge ska alltså till så här att om jag gör mål händer egentligen ingenting utom att jag leder eller kanske vinner matchen. Och om Olle gör mål betyder att jag kommer få lägga upp det exakt den bild han säger och den text till bilden som han säger. Så om jag säger att han gör mål så vill han att jag ska lägga upp en bild på Ronaldo och skriva att han är sämst, så måste jag göra det. Ja. Men det är det ju som så att det är en episod uppe på min kanal. Jajamän. Så, ja. Det ska bli spännande. Det blir också spännande för er sedan, antar jag. Så är det. Ja. Så det gick väl bra förra videon, va? Jajamän. Ja. Jajamän. Och... ja, som sagt, om ni inte följer oss på Instagram. Olle7 heter jag. Ossad ho. Yes. Ho. Ja. Yes. Då kör vi. Jajamän. Instagram challenge. Let's go. Och här har vi då Olles lag. Aubameyang, Royce, Hulk. Sen ja, men det... Chiellini. Det är ett ganska bra lag. Sen Marchetti. Han är duktig. Han är bra för mig, ja. Titta nu när jag kör total. Nej, jag ska inte köra total. Jag ska köra balanserat denna. Domaren. Så jag, Ronaldo. Kör nu. Du kan... Ja, men jag är ju genom. Gud. Aj! Så jag, bra Mathieu. Bra. Ronaldo i mitten. Gör han. Ja, men slå den. Titta på det där, Ronaldo. Benzema. Nej. Ja då. Ja, men... Vad händer? Varför sköt han inte när jag tryckte för det första? Ja, men vad gör han? Ja, nu blir det ju mål hitåt istället bara för att de inte kan tackla. Men alltså... Nej. Nej! Ja, det där hade gått in, hade det varit största någonsin. Jag vill ha den jävla bilden upp på Instagram. Men hur är det där möjligt att han kan göra så jag nu? Hur är det möjligt? Ja, men varför mitt på James? Fan. Så jag 1-0. Det gör ju inte så jättemycket. Nej, men jag får leda i alla fall så du inte besegrar mig. Det är så jag 1-0. Det enda jag tänker just nu är att den bolljäveln ska in. Okay. 1-0 i paus. Jag ser det ändå som 0-0 för min del. Så det är ganska lugnt för mig. Eller vad säger du, Olle Games? Det är bra. Nu kommer kapningen snart. Spela. Och sen in. Och där. Ja, vilket mål där det blivit. Inte ett skit. Nej! Oskar har sin jävla tur. Så jag gör ju Loris. Fan vad det... Bra Hugo. Fan vad tur du har. Ja, även att han är Tottenham så älskar jag honom. På FIFA då alltså. Då man... Amen. Nej, det är inte ens... Så säger du att jag har tur. Vadå Bruma? Ja, men skojar ni med mig? Hur kunde inte den gå in? Ja, herregud, Benzema. Bra. Ja, det är... Ja, men inte dit. Asså, det var sån jävla fucking tur. Fan. Ja, men snälla. Ja, det är ju riggat. Ja, men hur jävla många... Du kommer ingenstans just nu. Nej, inte du heller. Jag har ju haft ett par avslut med mål faktiskt. Ja, det har jag med. Jag har ju till och med gjort mål. Jag är ett jävla pajasmål. Ska det här vara med bli ett pajasmål? Nu har du chansen. Nu har du din chans. Det är allt jag säger. Aj! Nu har du din chans. Nu har vi vår chans. Domman. Ja. Bögdomare. Fan vad trådig det är. 1-0, du vill ha 1-0. Jajamän, det är inte sluten. Du får en till chans.
bränner och den är inte mitt fel. Mitt för det skämtar. Ja, Olle Games, skyll inte på mig. Jag körde total offensiv till slut. Jag la den för fan i högerhörnet. Alla som ville se mig instagramma något. Tyvärr. Olle Games, tyvärr. Men du, jag kan lägga upp en bild. Jag kan lägga upp en bild på dig. Så står det, han är tyvärr sämre än mig på FIFA. Nej. I alla fall, tack för att ni kollade. Jag sträcker på detta. Det var väldigt roligt att göra den här videon med dig. Det var det. Väldigt roligt. Det var det. Speciellt på rinkan då. Ja. Ja, det var skoj. Så gilla om ni gillade det. Kommentera vad ni tyckte och prenumerera på båda våra kanaler, eller Olle? Eller ska jag säga att de ska avfölja dig? Nej, tack. Nej, men så hörs vi. Ha det. Då syns vi i nästa video. Ha det gud.